Ja men hej på er och välkomna tillbaka till oss. Jättekul att ni tittar in. Vi har inte gjort filmer varje vecka nu och det kommer inte att bli så, men vi ska ändå försöka att göra en del filmer. Men jag vill bara visa er en sak först, hur det ser ut här ute just nu. Alltså, visst är det vackert. Och jag misstänker att ni som kanske bor längre söderut, ni har inte den här snön som vi har. Men det här är fint. Och ja, man får försöka njuta varje dag. Det ser ut så här också. Ja, vi har ju gjort en liten återblick på våran långresa. Och det var faktiskt för att en del har frågat efter det. Och tyckte att det var kul att se. Så att det här blir våran tredje film. Så har ni inte sett de andra så gör gärna det också. Så får ni kanske liksom en ordning på det, även om man kan se varje film för sig. Alltså då vill jag passa på att säga att tack vare att ni har varit så positiva och skrivit att ni gillar det här och tycker om det vi filmar, så gör vi några filmer nu. Så vi hoppas att ni fortsätter att titta och dela på era sociala medier. Så att kanske andra också får se. Det är kul för oss. För vi tyckte att det var en fantastisk resa. Alltså nu ser ni, jag är här själv. Men David är här också. Fast just nu så är han inte inne. Men han kommer så småningom. Ni ska få se var han är. Han hör mig inte ens. Nu hör han mig. Hej. Hej. Jag har sagt att du kommer med snart på filmen, så du vet det. Så jag ropar in dig när det blir dags. Blir det bra? Ja, vi lämnade Kairo då. Efter 11 dagar, ofrivilligt. För vi hade hoppats att komma iväg tidigare. Eftersom vi hade en tid att passa. För det första så hade vi reserverat båten som skulle gå och ta oss mellan Egypten och Sudan. Och den går bara en gång i veckan. Och varför vi måste komma med den här gången, det var både för att vårt egyptiska visum hade annars gått ut och vi hade måste söka nytt. Och sen för att jag skulle få träffa min kollega som var på tjänsteresa i Khartoum. Och ni vet alltså man kan ju boka träff på stan, ta en fika, gå ut och äta middag, after work, vad det nu är. Men det är inte alltid som man bokar en träff med sin kollega i Khartoum. Så för mig så var det här lite extra kul. Och vi såg fram emot den där goda hotellfrukosten som hon hade lovat oss. För hon bodde på hotell, eller skulle bo på hotell då. Ja. Glada i hågen så lämnade vi Kairo till slut och tyckte att nu blir det kul att ut och resa igen. Så vi börjar med att vi tankar. Hur var det där med diesel i Khartoum? Nej förlåt, i Kairo. Vad betalade vi för den? 1,50. 1,50 svenska kronor? Ja. Alltså det var ju ganska billigt kan man säga. Och när du tankade då, du tankade ju tanken full plus 80 liter på taket. Mm. Kommer du ihåg vad det kostade? Ja, 147. 147. Ja, jag tror det. Och när vi då lämnade Egypten och åkte till Sudan så blev det en sån här chockhöjning. Ja, det var dubbla priset. Det var 3 kronor. Ja. Så det kändes lite hårt. Ja. Och idag kostar det ungefär 6 kronor tror jag vi såg. Ja, i Sudan. Ja. Vi åkte söderut och det hände saker efter vägen. Varför var polisen efter och före oss hela tiden?
Hon tyckte det var en häftig bil. Så hon ville se den. Ja. Kanske. Ja, det är klart. Den var ju häftig. Det var den. Och Ja. hur länge var... Det här hände precis utanför Kairo, tror jag. Ja. Nej, men det var... Det var liksom... Vi var lite tänkta, tror jag. Nej, det var väl tvärtom. Nej, men det är för de vill skydda turismen. Och, Ja. så att det inte skulle hända någonting. Ja. Men Det var väl en sträcka som var lite osäker, hade varit under några det- år. Det hade hänt lite saker. Ja. Så därför tror vi det var så här. Men de hade stenkoll på oss. ja, ibland var de efter oss, ibland var de före oss. Och ibland var de ingenstans. Nej. Och då bara dök upp. Ja. Och för varje checkpoint vi kom till, och det var många, så hade de alltid koll på att vi kom. Så att troligtvis så rapporterade de mellan varje checkpoint att nu är de här Sweden Africa-bussen på väg. Ja, vi har ju inte kunnat vikit av vägen. För då har de ju, far och leta oss. Ja, Så att, och då måste jag få säga något. Det absolut jobbigaste var ju, det var ju lite stressat faktiskt, att ha dem efter sig och före sig hela tiden. Och vi kunde ju, som David säger, aldrig stanna som vi ville. Och vi missade förmiddagskaffet. Så det blev en lång dag innan vi kom fram till stället där vi då stannade på eftermiddagen och skulle sova. Så ja, det gick bra. Men det var ändå lite skönt när vi blev av med dem så småningom. Ja, dagarna gick. Och vi närmade oss den här båten som vi har pratat om nu flera gånger. Och vet ni, ända från långt innan vi startade resan så läste vi andra som åkte den här vägen och hur de hade upplevt det. Och många gånger så var det så här att den vägen ska man inte åka och det är en hemsk båt och det är en dålig båt och det är mycket folk och sådär. Och det är klart att det gjorde att man funderade, men för oss, det fanns ju som ingen annan väg då. Det var bara det här som vi kunde åka om vi skulle åka den här vägen. Och det är klart att det skapade lite tankar och lite oro och pirr i magen. Alltså, törs vi det här och så. Så det var lite, det började liksom lite oroligt. Samtidigt som det var jättespännande. Så ja, häng med så får ni se hur det här går. Nilen är ju en av världens längsta floder. Den är 6700 kilometer lång. Och den har alltid varit viktig för Egypten. Alltså det här man odlar. Varje år så svämmar floden över av vatten från bergen. När då floden drar sig tillbaka så har det blivit en väldigt fin jord och bördig jord där man kan odla. Så den är viktig, och vi vet ju också att stor del av Egyptens befolkning bor efter Nilen. Nej, David, det kan inte vara sant. Mirja kommer inte. Hon har inte fått visum. Vi kommer inte få träffas som vi har planerat så länge och sett fram emot. Och vi hade inte behövt stressa till båten heller. Åh. Och vet ni, det här blev så jobbigt så jag har faktiskt inte skrivit om det någonstans. Utan det finns bara i mitt huvud och mina tankar. Men så är det. Det är svårt att planera. Och resan måste ju fortsätta. Även om vi hade sett fram emot den här goda hotellfrukosten ihop med henne i Khartoum. Ja, vi kommer fram till
Assuan och så tar vi in på Adams Place, en camping som ligger då på andra sidan floden. Och nu ska vi ta en liten vandring där så ni får se hur den campingen ser ut. Två nätter hade vi här på Adams Place. Varmt men väldigt bra och vi blev väl mottagna och omhändertagna utav ägaren till campingen. Så började den byråkratiska processen igen som vi faktiskt trodde att vi visste för vi hade ju läst på. Men den hade ändrats för några dagar sedan. Innan vi kunde köpa biljetterna så måste vi gå till Traffic Court där John och David skulle få en liten lapp som talade om att de inte hade gjort några förseelser i Egypten, att de inte hade fått några trafikböter. Så vi roade oss med att sitta och lära känna dem så där en 4 timmar vid ett café tills vi fick den där lilla lappen och kunde boka våra biljetter. Ja, sista natten innan vi ska åka med båten så sover vi på Nilens strand tillsammans med John och Jonathan. Ja, vi vaknar på morgonen och äter frukost. Så mycket frukost det nu gick att äta för nu var det oåterkalleligt. Nu är det båten som gäller. Det här är alltså inte våran båt utan det här är en båt för lite mer normala turister. 7:15 så är vi hos trafikpolisen tillsammans med John och Jonathan, med Dylan på motorcykel och med ett gäng på 8 killar ifrån Finland. Där vi ska lämna in den här lilla 7x7-lappen som David har fått. Som visar att han inte har gjort något. Och så börjar en väntan och en väntan för nu ska vi åka i kortege till hamnen. Ja, så är vi på väg. 13 kilometer åker vi på rad ner mot hamnen. Och han som ska åka före oss, han har vi inte sett röken av för han körde alldeles för fort. Vi hann inte med. Men någonstans efter vägen så hinner han upp oss. Och så är vi framme vid hamnen och nu börjar en ny process. Fixaren som vi hade fått, han verkar inte heller riktigt veta hur det skulle gå till. Så vi sprang hit och dit som yra höns. Och ja, vi kände oss nästan som en skolklass som tappar fröken. Till slut så skrattade vi bara. Här tror jag vi var det närmaste en muta vi kunde komma för vi hade fått tips om att betala extra för att komma på båten snabbare. Men våran lilla grupp här, vi sa att nej, vi betalar inget extra. Och faktiskt så var det så här, ingen kom upp fortare på båten. Betalat eller inte betalat. Så när klockan var 2, då var det dags att börja ta sig in på båten. Och alla tänkte vi så att de skulle in samtidigt. Det var en enorm trängsel och jag var nästan lite skraj där att vi skulle tappa bort varandra. Ja, trots alla varningar om den här båten och maten så dristade vi oss faktiskt till att äta. För vi var jättehungriga. Och det gick bra. Sen så letade vi oss upp på däck där vi hade bestämt att vi skulle sova. För att se om vi hittar någonstans att sova. Vi tyckte det kändes säkrare att sova på däck än att sova inne i en mörk och tråkig hytt. Nu flyttar de båten så att David och John... Strax innan solen börjar gå ner så var det dags för bilarna att köra på promen som skulle gå bredvid. Promen den tar 2 dygn och våran båt skulle ta 17 timmar. Vi har ju aldrig varit ifrån våran buss på hela den här resan så det kändes faktiskt jättekonstigt
att den skulle gå på en prom och vi skulle åka båt. Men ja, så var det bara. المهم انا جبت كيزين من بره هنا ستة جنيه كيس البره ده 800 انا ده وساعه Åh, skönt. Det gick bra den här gången också. Men nu händer det som inte får hända. Våran kompis Dylan, som är på väg med sin motorcykel upp på promen. Han kör dit, parkerar den, kommer tillbaka. Och jag har vaktat hans väska. Han tror att i väskan ligger hans pass. Och det ligger i motorcykeln. Och nu kan vi inget göra. Promen går och vi är på väg med våran båt. Och hur ska det här gå? För kontrollen av passen är under båtresan, för det är då vi byter land. Vi lägger oss ner på den lilla plats vi lyckats få nära livbojen, vilket känns skönt. Och så börjar skymningen falla. Och mitt bland allt prat och allt surr så är det flera utav våra medresenärer som börjar förrätta sin kvällsbön. Det är sånt där som man bara inte kan glömma. En konstig, magisk känsla. Det blir morgon och folk börjar röra på sig. Alla börjar prata med varann och Dylan vet fortfarande inte hur det kommer att gå för honom. Tänk alla dessa människor man träffar så här och som man får sitta med och prata med och dela några timmar. Man kommer aldrig att ses mer troligtvis, men man har ändå delat en viktig och en fin upplevelse. Det är studenter, det är affärsmän och så är det vi overlanders som reser för att se något annat än det vi ser här hemma. Ja, nu är snart den här båtresan och det här äventyret över och vi närmar oss Wadi Halfa. Det som inte känns kul, det är hur kommer det att gå med Dylan? Ja, jag ska berätta sen. Svettiga och helt slut men ändå nöjda så längtar vi efter vårt hotell och en skön säng att sova i. Jag vet inte vilken säng som var bättre, den här eller platsen på båten. Vet ni, det lutade så där 20 centimeter ungefär golvet så att kudde det var helt onödigt. Men alltså vi klagar absolut inte för att det här var våran absolut största upplevelse att göra den här resan över sjön. Och den här lilla byn, Wadi Halfa, vi blev alldeles förälskade i den. Det var lugnt, det var så fantastiskt trevliga människor. Det var visserligen sand överallt, men vad gör väl det? Det fanns en fin liten restaurang där vi kunde äta god mat. Och de var så trevliga och vänliga emot oss. Vi fick vänta och vi fick vänta en dag extra också för att promen var försenad. Men vi tyckte faktiskt inte det gjorde någonting. Vi tyckte om den här lilla stan. Lite så här laid back, lugnt och fridfullt. Fantastiskt. John ger oss en liten kurs i hur man bäst ska använda en ståtoa. Så kom promen till slut och vi fick våran bil.
Och det obligatoriska gruppkortet tar vi här innan vi skiljs åt och åker vidare i lite olika tempo och lite olika vägar. John och Jonathan träffar vi faktiskt senare i Etiopien, i norra Etiopien. Men hur gick det då för Dylan, våran kompis som inte hade något pass med sig? Han fick inte komma i land för han hade inget pass. Så han fick följa med båten tillbaka till Egypten. Han mötte pråmen med motorcykeln och såg den men kunde ju inget göra. När han kom till Egypten så fick han inte kliva i land för han hade inget pass. Utan han fick vänta på båten och åka tillbaka. Under tiden så hade vi tillsammans med några där i Wadi Halfa lyckats få tag i hans pass. Så när han klev i land så kastade en person upp passet till honom på båten så att han kunde få komma i land. Så hörni, det är bra att hålla koll på sitt pass. När Dylan kom då hade ju vi redan lämnat Wadi Halfa på väg ner mot Khartoum. Sudan, ett land där UD avrådde att resa igenom och där inga reseförsäkringar gällde på samma sätt som i andra länder. Ja, hur gick det då? Ja, det ska ni få höra i nästa film. Ja, då var den här filmen slut. Och vi vill bara säga tack så jättemycket för att ni har orkat vara med och titta. Och ge oss en tumme upp om ni tycker att det har varit något att se. Och frågor, ställ dem i kommentarsfältet. Vi kommer att samla dem i en särskild film. Och ja, men prenumerera tycker vi också är kul. Just det. Ja. Alltså det här var ju en fantastisk resa. Den här båtresan och alltihopa. Är det hur, David? Den lever vi på länge. Ja. Och vi skulle kunna göra om den nästan. Ja, alltså, faktiskt så kände vi så idag. Alltså det här var kul och det gick bra. Men ni ska få vara med nästa film när vi åker genom Sudan och på väg in i Etiopien. just det. Så tack så för den här gången och ha en bra kväll. Hej då! Hej hej.